Över till sjöväder. Skagsudde nordost 8. Skagsudde är ju känt från väderleksrapporterna. Men här mäter vi ju även landhöjningen, som jag kan konstatera att den är 8 mm per år just nu. Jag tycker det är fantastiskt att besöka Skeppsmalen och Skagsudde en härlig höstdag när det stormar lite. Det blir sånt där liv i havet. Och därför så tycker jag att du ska passa på en höstdag att komma ut här.